Jag hade kräpa jag på mig förresten. Vad skön. Ja. Skön. Lite härlig to the touch, så att säga. Mm. Kan ha den på sidan. Så här. Det kan se ut som en sån här 90-talsunge. Och ska man ha den baklänges. För det ser ut som en sån här skitare. Och så kan man se ut som en vanlig kille då. Framåt. Ja. Tjenixen allihopa, välkommen tillbaka till Jaspien! Ja! Idag ska vi spela inte vilket spel som helst. Om ni kanske kommer ihåg när vi spelade på Trasande Banane. Trasande Banane är ju ett spel från... Vad var det från nu igen? Det var glassbilen, va? Ja, det var det. Och om ni kollar på den här videon, om ni kommer ihåg och minns, så pratar jag om att förmodligen köra någonting annat från, ja, ni kanske redan listat ut det, glassbilen. Men vad kan det vara egentligen? Sunes sportlov! Ja, Sunes sportlov! Glassbilspel för Windows 3,1, Windows 95. Oh my god! Ja. Sune. Han är en riktigt härlig kille han, va? Han gillar att åka snowboard. Ha, ha, ha. Sjuk jävel. Ja. Men ja, jag kan inte säga mer än att det är från glassbilen. Och att, ja. Och att jag så jättegärna vill testa det här nu. Men jag tycker vi hoppar in i det. Och så får vi se vad som händer. Kanske vi är sjukt. Bam! Det här är Sune. Hej Sune! Sune och hans familj ska åka på vintersemester till den mysiga och idylliska skidorten Gruvdalen. Jaha, ja. Sune svimmar nästan av tråkigheter. Pappa Rudolf sitter och nynnar på dammiga poplåtar från 1800-talet. Mamma Karin läser Hänt i vecket och Svensk Gamtidning. Lillebror Håkan är sur som en citronlök och stora syster Anna är lika skojig som döden. Som döden. Det enda som kan få Sune att stå ut är när han tänker på tjejer. Sune är nämligen tjejtjusare. Jo. Sune tänker på många tjejer, men framför allt på Sofie. Det är därför Sune plötsligt känner sig glad. Saken är nämligen den att Sofie också ska till Gruvdalen. Vem sitter och röker pipa i bilen? Sune tycker att det är perfekt att Sofie ska till Gruvdalen. Han har nämligen planerat att bjuda Sofie på hotellets stora fjälldisco på fredag. Okej. Vad Sune inte vet är att Sofie också har smidigt planer. Hon tycker inte Sune ska kunna tro att han kan få henne hur enkelt som helst. Okay. Därför har hon bestämt sig för att låta honom visa vad han kan. Vad kan du, Sune? Vad kan du? För att förtjäna att visa vad du kan. Diskot måste Sune utföra 5 supersvåra uppdrag. Hjälp Sune att klara av Gruvdalens många faror, lösa uppdragen och få prinsessan och halva skidbacken. Alltså han får prinsessan, vilket då är nu glömde jag om namnet. Det bästa av allt med Gruvdalen är att Sofie följt med. Sofie, ja. Tjejbasiller. Och halva skidbacken får han. Sofie är ingen tjejbasiller. Får den. Är du pucko eller? Annars är jag tjejbasiller. Blö, jag kräks. Sluta bråka nu. Det finns inga tjejbasiller. Det finns det visst. Men i så fall har du bajsbasiller eftersom du är en bajs. Mamma, Anna retas. Typ i tjejer, eller hur pappa?
Ja visst, Håkan. Hur jävla bajs! Visst. Jo, det är att, ja, som Håkan sa, tror jag. Att du är en bajs. Är det typiskt att tjejer retas? Ja visst, älskling. Eller, nej, vadå? Lyssnar inte du på vad jag säger? Jo visst, att du är en bajs. Räcker 500. Det verkar bli en billig semester, va? Pappa. Alltså, jag är sjuk i huvudet. På fredag är det disco och du ska få dansa tryckare med mig. Tänk om jag inte vill det då? Det är klart du vill. Jag är ju tjejtjusare ju. En tjejtjusare kan inte hålla sig till en tjej. Jo, på fredag nöjer jag mig med dig. Han blinkar skitmycket. Du kan dansa med dig själv du. Va? Nej, jag skojade bara. Du måste dansa med mig. Snälla. Snacka om att försöka tvinga någon. Först måste du i så fall bevisa att du duger, skrytmåns. Vad fan? Vadå duger? Jaså, ja ja. Vadå? Jo, du ska skriva mitt namn i snön högst upp i slalombacken. Va? Det är ju så högt. Sofie, nu får du ha dina för höga förväntningar. På fredag. Det här är en pojk vi pratar om. Okej, okej. Hjälp. Lycka till. Vänta. Hjälp. Det lät ju så jäkla legit också. Hjälp. Inte. Hjälp. Inte så här gå inte inför utan bara hjälp. Så jävla dåligt. Jag tänker vi går från vänster till höger. Vänster till höger. Så vi läser, okej? Okay? Så då, vi börjar med isrinken. Isrinken. Vad fan händer nu då? Ah, vi ska plocka upp saker. Här inne bor 862 mygg. What? Här inne bor 862 mygg! Hur vet du det? Men, kan vi gå in? Här inne bor en tårta. What? Här inne bor en tårta. Vadå, hur länge har du bott här då? Du måste vara ett jävla möglen. Jag tror vi får gå ut till... Här fanns inget mer att hitta. Vi går in i gruvdalen tycker jag. Ah. Vilken härlig lyx då. Alltså, lampan sitter ju så här snett uppåt. Vänta, eller så här kameran typ. Hur har de filmat det här egentligen? Vad fan är det här? What? Var det bor en ko i brevlådan eller vad är det här? Och varför kommer det så läskig musik för? Varför är det för läskig musik? Okej, vi går in. Vi får se vad som... Kan vi gå in ens? Detta är inte en kaktus. What? Det här som ni ser här. Det är inte en kaktus va? Det är inte en kaktus. So, what? Jag pratar med henne. Åh, Leila, det är jag. Nej, inte Bengt, Eivor. Ja, hur går det med pudeln du köpte? Jaså, hundbiten? Ja, nej, jag tror inte rabies är så farligt. Nej, ja du vet Bolanders, de köpte sig ju en leguan. Nej, leguan, inte indian. Ja, hon du vet som vänstra med han från Sundsvall. Tattenborgs leverantör Olofsson, du vet. Han med, du vet, smör på. Nej, här händer ingenting. Man får väl efterlysa kararna hos polisen nu. Alf i skidfoppen, nej du. Så desperat är jag inte. Nej, jag får väl köpa ett marsvin eller något, ja. Ja, vi hörs. Hej då. Okej. Okay. Vänta, han har klickat på mig igen. Herregud, pojkvasker.
Står du här och klickar på mig, en ärbar kvinna? Vet hut! Men herregud, pojkvasker! Men herregud, står du här och klickar på mig, en ärbar kvinna? Står du klickar på mig? Vet hut! Kan man gå vidare, eller? Ja, det kan man. Vad är det för något? Ah, det är som Space Invader. Vänta. Oj, oj, oj. I'm pro, bro. Oh my god. Ja, men. Fan vad jag gick. Som mig själv där, eller? Jag är sån här källgängsare. Har du talat om den arten? Kan jag komma upp i hög... Vänta. Slut! Nej! Avstängt på grund av städning. Till hav, jag tänkte liksom typ... Till hav. Till havs, till havs. Till havs, till hav. Vad? Va? Det är ett akvarium, det är inget hav. Jag tror du fått det bakfoten. Vad var det stod? Det... Fjälldisco, fredag klockan 18.00, inträde 20 kronor. Vårdad klädsel, drogfritt, inte alkoholfritt. Nej du fuskis, där är det stängt. Nej du fuskis, det här är det stängt för fan. Öppna inte. Okej, okay, vad händer om jag går ner för gatan här? Kan jag gå ner för gatan här? Finns det något mer att klicka på än så här? Jobba hos restaurangen, aha. Nej, jag får väl gå upp igen för att se vart det kommer om vi trycker på... ska vi se här. Restaurangen. Arbetskraft till köket. En okay. Äkta persisk matta made in Taiwan. What? What? Ja, men vad fan? IT från home. De har säkert släckt in massa referenser som inte ens jag tänkt på. Så här jobbigt rött golv också. Jag vill inte vara klagande, men alltså... Hur hamnade vi här? Hur hamnade vi där? La benen. Benen. Kom igen nu. Kan man gå in i köket? Det är stängt. Okej, okay, det finns tydligen ingenting här. Men om vi söker, är det närköp? Pastavecka. Fanny Bunny heter jag och jag är så god och glad. Oh! Vill du ha en liten grej? Stoppa en hundring i mig. Nej, nej vad coolt. Det må alla som är födda på 90-talet, 80-90-talet någon gång, kommer komma ihåg detta. Det där med Fanny Bunny. Jag kommer knappt det var som en stor kanin typ in i en maskin. Ah, sån nostalgi alltså, seriöst. Det är nyttigt med frukt. Men är det nyttigt med frukt som svävar och typ splashar sig själv? Det vet jag inte. Kan man prata med någon? Jag pratar med kassören. Är du sugen på korv? Nej, tack. Va? Alla ungar älskar korv. Ja, men inte just nu. Unge här är du. Man är alltid sugen på korv. Spelar ingen roll när det är. Korv, korv, korv. Jag är jämt sugen på tjejer. Tjejer. Suck. A, O. Det korv, finns korv, korv, tjej. Mera uh-huh. Korv. På hotellet. Då föredrar jag nog en korv. Gillar du inte korv? Alla barn gillar korv. Nej, inte jag. Ja, så är du en apa. Really? Ja, så är du en... Ja, så är du en apa. Det är ju... De gick, ja. Alltså benen går ju inte så här den går. Alltså det ser jävla sjukt ser ut. Men kan man det finns inget annat att Jag hoppas att det aldrig blir sommar. Jag hoppas att det aldrig blir sommar. Jo, jag vill det. Du ska smälta och dö och lida. Din jävel. Skridskocenter. Hör du grabben? Jag heter inte grabben. Jag heter Sune. Ja, ja. Kul för dig. Skulle du vilja göra mig en tjänst? Nej. Men du får betalt. Betalt?
Självklart. Bra, jag har chockfullt med folk i butiken. Jag hinner inte hålla koll på skidstället. Du ska vakta det åt mig, okej? Okay? Wow, vakta, kul. En vakt, ingår det pistol? Nej, men om du sköter dig är du välkommen att hjälpa till när som helst under resten av veckan. Jag är snart en rik man. Jaha, jag ska gå in nu, alltså, passa på att fixa skidor, man ska ha några. Jaha. Ja visst, det går som smör i regnet alltså. I solsken menar du? Hörru du, vem är vuxen, du eller jag? Vet du inte det? Du har ju hjärnskador, grabben. Har du fixat några tjejer än då? Ja, det är på gång. Härligt, härligt. Har du spanat in Eivor på hotellet? Nej, inte direkt. Vilken donna, vilken donna. Oh my god. Du är helt hjärnskadad, du. Stör honom inte. Ser du inte att han står och drömmer om Eivor? Hör du det? Tafsar du? Hör du det? Tafs! Ja, jag tafsar. Stör inte sig att han drömmer om Eivor. Gå till stugan. What? Vad fan var det Sune där? Tänker att den där rangliga gamla stegen kanske kan komma till användning. Typiskt att den sitter fast i all Sunes... Men ska man inte kollekta saker? Vad har jag så far? Hur lägger jag tillbaka den då? Så. Klickar jag bara utanför då? Det var... Ja, så. Men kan jag ta upp något? Ah. Vart, eller vart är jag nu förresten? Jag kan inte ta upp någonting för. Nej. Ja men då får jag gå. Kan jag ta upp någonting här då? Vad är poängen med att kolla i väskan om jag inte kan ta upp någonting? Släpp ut mig. Ja, jag kan inte släppa ut någonting som säger att jag ska släppa ut. Vad fan är det där? Vad fan? Ja, ah, vänta. Nu plockar jag upp lite saker. Men vad fan ska jag ha dem till sen då? Okej. Okay. Ja. Ah, okej. Okay. Jag går ner. Någonting måste jag ha dem till. Välkomna till TV. Vi har tyvärr slut på bilden för tillfället. Ja, den där tavlan var lite väl snuskig. Och då snuskig? Eller vad ska du föreställa, eller? Vad fan ska du föreställa för något om det är snuskigt, tänkte jag. Ska vi se här. Sune tänker att den där rangliga gamla stegen... Sunes hjärna får smartfeber. Då tänker han smarta tankar. Han tänker att han måste ha hjälp av redskap för att gräva upp stegen. Okej, plocka upp någonting som man kan hjälpa med. Jag har godis, skruv, legitimation och en dörrkloss. Ja, nej. Tydligen så finns det inget... Ingenting som kan hjälpa mig med det. Men vi så får vi se. Vi... Men nu... Kan man gå till skidbacken? Ja, det kan man. Liftkortet. Vad får jag om jag visar det? Du får leva. What? Oh, så jävla mörkt. Liftkortet. Vad får jag då? Och leva. Okej. Varsågod. Okej, men hur gör jag nu då? Eller vad? Hur gör jag nu? Om bara Sune kunde hitta någon slags hoppgrej. En ramp eller något som kunde ta honom över grann. Om bara Sune kunde... Om Sune undrar vad detta är. Sune... Om bara Sune kunde hitta någon slags hoppgrej. En ramp eller något som kunde ta honom över granen. Där har vi den. Men hoppa då! Varför hopp? Men va? Så nu står han här igen.
utan färg. Hallå alla i Gruvdalen! Finns det verkligen ingen som kan sälja lite färg till Sune? Färg? Men du vill ju ha en man. Nu. Okej, jag ser. I see. Varsågod. Varsågod. Det får leva nu. Åh, tack så mycket. Okej, måste skicka på. Så, okej. Nu förstår jag. Okej. I see. Vad var ens poängen med det där? Hallå där, är det Nalle Pu? Har någon snott hjärnan, va? Ta ge dig nu. Är det Nalle Pu? Har någon snott hjärnan eller djuren nu, för fan? Okej, men... Någonting måste jag ju... Ja, Laila, det är jag. Vad händer om vi ger henne... Du får ursäkta, jag är lite upptagen just nu. Men herregud, pojkvasker! Står du här och klickar på mig? Ja, men ät god! Klicka lite längre ner, tack. Okej, ja. Tydligen så vill inte hon ha godiset. Hur många människor finns det som kan tänkas vilja ha godis? Nej, du fuskis. Där är det stängt. Godis, mums! Vänta lite. Jag tror... Vad händer om jag... Godis. Nej. Någon måste ju ha... Hallå? Jag sitter fast här nere. Ja, men vad tråkigt för dig då. Ha? Ja, vad tråkigt för dig då, ha? Men vad händer om vi... Sören! Vad fan? Vad var det där? Sören! En björnjävel som ligger under vatten, snöhögen där. Kan jag använda någonting jag har eller vad fan? Okej. Ja! Jag kanske kan ge godiset. Sören! Okej, det är någonting annat jag måste ge honom. Sören! Jag vill inte ge det. Vem fan är Sören? Sören! Ja, men för fan, håll käft, seriöst. Den lagar efter så jävla hårt, alltså, seriöst. Någon ska ju ha en tuggummi. Det känns som jag missar någonting, typ. Hör du, grabben? Jag heter inte grabb. Jaha, här får man passa på att fixa skidor man ska ha nu. Sluta klicka, det kittlas! Stör hon. Stör. Ja, men jag måste ju komma in. Okej, okay, så det är ett minispel jag ska köra. Klarar jag det? Okej, okay, så man kan göra det igen. Okej, okay, så bara... Okej. Okay. Hur mycket fick jag betalt då? Jag ska bara... Så ska jag klara den här, så ska jag kolla mycket... Hur mycket får jag betalt för? Åh nej! Du skulle bara våga. Damn you! Oh my god! Jaha, här får man passa på att fixa. Okej, jag får en spänn. Eller vad är det typ? Vad är det för utnyttning?
Vänta, man kan köpa i Funny Bunny var det va? Funny Bunny heter... Ja! Funny Bunny heter jag. Vad fick jag? Och jag är så god. Funny Bunny heter jag och jag är så god och glad. Men det är inget... De pratar någonting om färgburk. Det var ketchup. Vänta, vi går igenom hyllorna. Ska vi igenom hyllorna? Dit kan vi inte gå. Ketchup. Hus. Vad är det där då? Ja, färgburken! Ja! Hon sa någonting om att måla, inrista hennes namn någonstans. Det var det inte på... ska vi se, om vi... Och... Varsågod. Sa hon inte någonting? För vi... För om vi åker neråt så kommer vi ändå bara dit... Om vi åker fram... Så åker fram igen. Då åker jag ner. Varsågod. Men vad händer om vi åker fram? Kan vi ta fram någonting? Vad händer om vi tar fram burken? Ja! Men vad var det här nu då? Men vad fan? Vad fan? Kom igen! I know you can do it. Nej, men kan du ta åka igenom där? Men nej, jag åkte inte ens emot den! Men du... Vad händer nu? Ja! Ja, någon annan. Jag vann tydligen, jag vet inte. Nu är det tisdag. Är det någon som har sett min choklad? Den får du väl hålla reda på själv. Är det någon som har snott den, blir jag tokig. Man kan väl inte bli något man redan är. Oh. Aj, what släpp. The f- du är så Pinocchio. What the f- Har du snott min choklad? Nej, släpp då. Släpp näsan för helvete. Du då, Håkan. Nej, blä, jag vill bara potatis. Mamma, pappa, vet ni var min chokladkaka har tagit vägen? Kanske ner i din mage. Ingen ut ur aning. Rumpan. Nu ringer det. Hej Sofie, det är din hjälte. Åh, hej Rasmus. Hahaha, kul. Jag har slutfört mitt uppdrag, chefen. Ja, det var jättebra. Då är det bara att dansa lite tryckare på fredag då. Varför låter hon yngre? Hon ser äldre ut. Va? Vadå? Vad nu då? Du får nog visa lite mer att du är en gentleman och ingen tjejtjusig som springer efter andra tjejer. Åh, jaha. Idag ska du... Jo, du ska byta namn på Gruvdalen. Va? Va? Har du fått hjärnsläpp? Ja. Nej, men du kanske får det om du misslyckas med ditt uppdrag. Ja, men hur ska jag kunna byta namn på Gruvdalen? För det är enkelt för en gentleman som du. Du ska byta plats på bokstäverna på stora skylten där det står Gruvdalen. Va? Du skojar? Jo, det är bara att utföra uppdraget. Tack så mycket. Det själv. Alltså, jag hade typ bara... Lycka till, pussgurka. Gör det själv. Jag orkar inte mer. Du, ta vad du vill. Jag orkar inte. Kaputt. Bam. Bam. Vi ska tydligen byta namn på Gruvdalen. Vad händer om vi pratar med henne igen? Oh, hej Laila. Oh. Det är samma skit där. Nu kan vi gå upp. Nej, du fusk. Fuskis. Gå nu 40. Stjärna 41664 kant. Stjärna 41664 kant, okej? Okay? Jävlar, vad stora dörrarna är. Det känns fel på något vis.
Och jag är med er alla dagar in till tidens ände. Är inte ni på toa eller? Älskling, min mamma vill gärna bjuda på middag. Okej, men drick inte för mycket bara, Ernst lille. Va? Åh, jag hatar dig Gunnar. Detta är dörren till himlen. Var vänlig kvittera ut era vingar innan lunch. Okej, men vad jag vet i alla fall så att vi får 4-1 stjärna 4-1-6-6 fyrkant. Så långt vet vi i alla fall nu. Alltså det enda stället jag vet, det fanns ju ingenting på skidcenter, ingen restaurangen. Alltså jag vet att det fanns en dörr uppe vid, här uppe. Ja, där är den ju. Ah. 4-1-6-6 fyrkant. Okej. Den. Nej, men vad fan då? Den. Festen. Den. Och sen den. Oh my god. Vänta, kan jag ta deras... Vänta, kan jag ta spaden? Ta spaden. Yes! Raketen då? Men du vänta lite, spaden kan... Betyder det att jag kan ta upp... Yes! Men, var det, är spaden förbrukad nu, eller vadå? Men är det den som jag måste använda då för att kunna komma upp på Gruvdalens? Druvgal. Är du... Kan jag bara... Vad händer nu? Det här är polisen som talar. Du grabben, nu håller du dig lugn. Yes sir. You're right sir. Yes sir. Bra, så ska det låta. Det här är ett tufft liv vet du. Yes sir. Yes sir. United States Marine Corps sir. Ja du fattar. Bara strider i 28 timmar om dygnet. Befria kidnappade barn här över länder. Slåss med kärnvapen och sånt. Yes, sir. Undrar alltså... att man inte bara... Somrar han en helikopter nu? Hjälp! Han har somnat. Vad ska jag göra? Hoppa då! Och sen... Och sen shift-knappen. Åh, oh, no. What? Det är ju skitjobbigt ju. Vad är det för jävla luftballonger som typ... Va? Kom igen. Alltså, man får verkligen inte åka... Alltså... Gnötta för fort bara. Bam, säger det bara. Alltså. Håkan, vem tycker du är bäst? Vad då menar du? Mamma eller pappa? Jag tycker mamma är bäst. Det tycker inte jag. Varför är mamma bäst? För mamma kan slicka. Pappa är bara vass. Fan vad jävla tunga de har, eller? What the? Vad fan?
Pappa. Mamma. Alltså. Pappa. Det ser för jävligt. What the... Anna. Vad är det som händer? Mamma alltså... eller pappa? Mormor. Hej Sofie. Har sett att du befinner dig i druvgalen? Du är ju galen. Ja, i dig. Nu kan vi ladda in för tryckarna, va? Ja. Det är nog några saker som du måste utföra först. Åh nej. Det här blir bara värre och värre. Ja. Vad är det nu då? Ska jag gå till affären och köpa gamla trosor till mamma, eller? Ja, precis. Men hur visste du det? Va? Du skojar. Det är väl klart att jag gör. Men det är en sak du måste göra. Du ska färga allt kranvatten grönt. Vad är det? Förstår du inte vad jag menar? Alltså, snacka om att verkligen sätta krav på folk. Kan jag inte få köpa trosor till mamma istället? Nej. Lycka till. Vad fan? Hur fan ska det gå till? En äkta persisk matta made in Thailand. Men hej Sune, välkommen till jobbet. Det är bara att sätta igång. Ah, kan man komma åt grön karamell för kan... Hallå där. Hallå där. Du... Men ska jag byta om det eller hur då? Ah. Matrester, matrester. Nu ska vi se. Rester. Men. Det är annat. Annat. Diska. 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 Diska, annat, matrester, annat, diska, diskar. Kom igen nu! Oj! Annat, diska, men diska då! Matrester. Kom igen! Matrester. Jag blir skill på det här nu. Diska. Rester. Ah, ja, men vad fick jag för det? Vi har ändå färginnehållet. Som en, jag har ändå disk. Okay. Nu kan jag gå ut, okej. Okay. Ja. Men, ja. Det var för den här gången. Vill ni se när jag färgar vattnet grönt? Och fortsätter de här dagarna och se hur det slutar med Sune. På hans sportlov. Klicka gärna här nere dina likes så att säga. Nå upp till 30 likes. Så fortsätter jag den här delen på Sune. Så får ni se vart det slutar någonstans. Glöm inte att prenumerera på den här YouTube-kanalen. Samtidigt så har vi också en merch. Som nu, om du inte sett det tidigare. Vi säljer merch på en spreadshirt. Men då syns vi nästa gång nu då. Och så vi hoppas att ni vill gärna se mer av det här. För jag skulle också vilja veta vad som händer här. Kom igen nu. Jag vet att du kan. 30 likes. Så kör vi. Hej då!